morgon allihopa. Välkomna till Bondevloggen. Det är fredagen den 12 idag. Vi blev klara med den här täckdikningen jag varit på igår. Och vädret har varit kanon. Så att spannmålen den är nog torr där den står. Så farsan och jag, vi ska försöka få igång tröskan idag. Och få i ordning spannmålsvagnarna. Kanske ta ur det sista ur spannmålstorken. Det är så lite kvar i botten där, men medan han tröskar så kanske jag kör det ända. Och det är dags att börja tröska och försöka få ihop halmen. Det ska komma rätt mycket regn nästa vecka, hoppas vi, och håller tummarna för. Och då kan vi köra upp halmen kanske på söndag. Så blir det lite torr halm där i alla fall. Kornet är inte riktigt klart än, det har inte vikit ner sig riktigt som det ska. Själva kornen så att säga. De känns ju mogna när man biter i dem och så här, men axeln de ska liksom vika av sig för att det ska gå lätt att tröska. Jag ska se om jag kan visa lite. Jag menar sen, annars har ju bonden i Värmland eller bönderna på Gotland visat att det är lite bättre nu. Så ni får ta en kik på hans filmer annars. Men vi ser om jag får något filmat till det här idag. Så hörs vi vidare. Här står ju tröskan då, en Volvo BM 800, funkar ju till vårat lilla, vad har vi? Det är ju inte 15 hektar, spannmål är det ju inte, men nästan. Batterierna som hade med ner för att sätta i staden här, de stod att de skulle vara fulladdade, men det var de inte. Så farsan han åker och hämtar ett nytt batteri, eller ett bättre begagnat laddat helt enkelt, och sen ska jag ju ta tag i då och ösa rent torken här. Det är ju inte mycket spannmål kvar. Det ser ju högt ut bara för att det ligger såna här torktrummor under. Men vad kan det vara? 2 kubik på denna sidan kanske. Och sen är det ytterst lite bort där den kanten, men det tror jag nästan får ligga kvar. Det är rätt långt ösat därifrån. Det är därför det är kvar. Så får vi se lite hur det går det här. Sen ska vi alla de här torktrummorna läggas på plats igen. Och sen är det bara att köra igång. Starta till fläkten kanske och se så den går. Det var ett år när vi kom ner här. Då skulle starta upp alltihop. Då gick inte fläkten när vi väl hade kött upp spannmålen. Om jag inte minns fel. Det var ju när jag låg på sjukhus det där. Så jag tror farsan fick åka hämta en annan spannmålsfläkt. Men det sitter ju på alla möjliga gårdar. Som inte använder snuten. Så det brukar alltid gå att få tag i. Men vi gör så länge. Åh fy faro, det märks att kondition det är en färskvara. Jag har ju mest suttit i traktor nu ända sedan stängslingen drog igång i våras, så att det här var en pers. Sen hjälper det inte att det är så rackans varmt som det är utomhus, men jag tänkte att jag skulle filma lite mer av det här, men jag tror det bara blir en massa grimaser från min sida, så det slipper ni nog se. Syns i tröskan istället. Så, då är torken ihopsatt här igen i alla fall. De är ju numrerade om ni undrar varför jag gick och kikade lite på dem där. Så nu satt i alla utom en lucka i botten här. Så denna sidan har bara börjat köra upp på. En sida kvar att lägga i. Det går ganska fort det här och väldigt skönt, för vi tömde ju snabbt i och med att några kollegor där köpte spannmålen av oss förra året. Och då hinner inte råttorna vara på, annars eller det är lätt hänt att råttorna, det är bara masonit det här. Så de äter upp lite masonit och så tar de sig in, så att de bygger bo in i de här torkarna då.
Vi har antisemixen nere, men det hjälper inte alltid. Men som sagt, i år har det stått öppet rätt så länge och det gör ju att det inte är så mycket skador på, utan det är ju det som blir när vi har satt i skifflarna i dem eller någonting sånt där. Men vi har varit upp det i år och det är ju skönt det. Spara arbete.
Ja, det rullar ju på bra med tröskel hittills i alla fall. Det är söndag morgon nu och havren den har faktiskt gett bra med tanke på torkan. Farsan han håller på att tröska korn här nu. Och ja, jag tänkte jag skulle ägna mig lite åt halmen, men den här videon är ju lång så det räcker ändå. Så att jag gör ett avbrott här och kommer en film till här vad det lider. När jag stränger upp halmen och pressar den. Så håll till godo med det här så syns vi i nästa film helt enkelt. Ha det gött, hej!